Nu ska vi spela vädret för någon som sitter på toa. Det är ju tråkigt att sitta på toa helt ensam. Hallå? Är det någon här? Det är en person här inne. Är du klar snart eller ska du... Vi tänkte köra vädret nämligen. Ja, men det är okej. Ja, vi kör. Åh, solen är här nu. Åh, molnen har lättat. Och det är skönt att lätta lite grann på toaletten också. Åh, jätteskönt. Man kan bajsa, man kan skita, man kan kissa och ha det bra. Och man kan använda toalettpapper eller vatten och ha det bra. Åh, toalettpapper, toalettpapper. Åh, bajsa lite grann. Woo! Det luktar faktiskt skiten. Hvad fanden ligner det? At man ikke engang kan få lov at gå på toilettet selv. Vi ville bara sjunga vädret för dig. Flyt røven.